Nu kommer facts and logics. Annie, det finns nästan ingen bättre politiker idag än Hanif Bali. Det är synd bara att han inte var svensk. Alltså det som är irriterande, det är ju att det alltid måste vara, och så ofta är, av någon märklig anledning, nästan som att ibland i vissa tv-shower verkar vara planerat, att det bara verkar vara invandrare som för den mesiga svenska mannens talan. Ändå spännande att retoriken "fattiga invandrare sprider mer smitta än andra, var rasistiskt igår och är helt kosher för att motivera papperslösa ska gå före i kön." Där har vi den. Kan man tänka sig det här att det finns olika typer av situationer? Det här, det kan finnas olika former av kontext för ett uttalande som gör att något kan uppfattas. Du tänker typ att om en person som har sysslat med väldigt mycket politik och bara pratar om politiska frågor som handlar om att invandrare är problemet i samhället, säger "titta på alla invandrare som sprider smitta", så skulle det kunna uppfattas som mer rasistiskt än om någon sa "det är viktigt att vi ser till att fattiga invandrare får bättre tillgång till vaccin så att de inte sprider smitta lika mycket när de går till typ sina oftast lågbetalda jobb, eftersom de inte har kontorsjobb där de kan sitta hemma." Det finns ingen möjlighet att det skulle påverka. Allting existerar i ett vakuum kring det. Ja, men det är exakt. Jag bara kände, jag blev lite osäker där. Om det fanns nej. Det är så nämligen att vissa typer av meningar, det är allt får man aldrig säga. Det är därför Jordan B. Peterson har rätt när han pratar om att vad finns reglerna? Det är så oerhört svårt att veta vad man får säga längre. Därför i ena dagen så kan man säga något i en viss kontext, till en viss människa, i en viss sammanhang. Och andra dagen går man ut till jobbet. Och så säger man någonting och så tar man dem på brösten. Och så blir folk upprörda. Hur ska man kunna... Jag menar, det är helt omöjligt att förstå. Vänsterns jävla hycklande dubbelmoral. Konstant, rakt igenom bara. Men jag erbjuder en kompromiss. Erbjud vacciner på utrikesförfarande på Arlanda! Got them. Gotcha. Nice. Fuck yeah. Pow, pow, pow. Malte har ett bra förslag. Kan vi övertyga Hanif om att kulturkrigen är sossigt så han måste snacka sakpolitik för att äga sossarna? Nu börjar vi närma oss en lösning på svenska höger-Twitter. Jag älskar att det liksom exemplet som du tar upp är ändå ett så mycket snällare exempel än det riktiga exemplet som är... Ja. Papperslösa invandrare ingår i gruppen som ska vaccineras i fas 3. Anledningen som man kan läsa sig till är att eftersom de i högre utsträckning inte har något hem att vara säkra i och i högre utsträckning misstänkt reser omkring. Det här med att tro att man ska samtidigt som man vaccinerar en grupp människor i samhället ska kunna få dem att åka i fängelse. Det tenderar att vara ett jättebra sätt att inte få någon vaccinerad. Det kommer inte vara jättemånga papperslösa som vaccineras oavsett, för ingen av dem litar på att de inte kommer bli hemskickade om de går in på ett vaccinställe som det är idag. Det här är plastpåseskatt skit. Det här är bara signalpolitik. Det har ingen som helst praktiska konsekvenser. Men det är också det där. Det här visar ju på Socialdemokraternas absoluta inkompetens att förklara någonting överhuvudtaget. Men man måste ju ändå ge... Jag menar, från Swedish Movements perspektiv så är ju det här bara, det är en rak jävla fucking knockout alltså. Mm. Det är få som vågar. Stort hjärta. Nu hjärtade jag mitt eget, det var ju dumt. Stort hjärta. Jag tror inte, jag tror Mosmannen kan gilla sina egna inlägg. Det känns herregud. On the brand. Hej då så länge! Skit i hyran så lever du längre.